Ett modernt bryggeri är en både invecklad och dyrbar apparat. Det kan man nästan ana när man ser ett så imponerande komplex som bryggeriaktiebolaget Falkens anläggningar. Skulle korka pressas ner i någon flaska finns det bot för den åkomman. Korken plockas ut lika elegant som en dåligt kindtand hos tandläkaren. När flaskorna är fyllda och tillkorkade kommer en förnyad närgången granskning. Och klaras den skärselden utan anmärkning är flaskorna mogna för etiketten. Snabba kvinnohänder fångar upp dem och plockar ner dem i lådor. Varan är leveransfärdig. Påminner om den bekanta amerikanska maskinen i vilken man stoppade in en levande gris och hämtade ut en hårborste och några dussin konservburkar. Allt går automatiskt. I en särskild maskin tillsätter saft på centiliten lika mycket i varje flaska. Sedan fylls flaskorna med kolsyrat vatten. Flaskkapsylerna utstansas ur ett aluminiumband och påsätts automatiskt. De tappade flaskorna blir till sist avsynade innan de packas ner i sina lådor för att vandra ut i världen. Den stora och goda törst som är den yttersta orsaken till denna tekniska fulländning kräver också en välrustad organisation för distributionen. En omfattande vagnpark står ständigt beredd att föra ut produkterna. Bryggeriaktiebolaget Falken har inte mindre än 30 bilar för detta ändamål. Disponenten övervakar från sitt skrivbord hela den ekonomiska och organisatoriska apparat som krävs för att hålla driften igång vid Hallands största bryggeri. Det är ett otal detaljer som ska ses till. Och ingenting får klicka om detta invecklade maskineri ska fungera utan dyrbara avbrott. Hur mycket man har att göra på expeditionskontoret framgår av att man ibland på en enda dag skickar ut 75 000 flaskor. Ölet ska drickas i höga glas med flat botten och raka sidor. Än är skumbildningen som gör ett så festligt intryck annars försvåras. Och vidare ska ölglasen vara riktigt diskade, med soda och inte med såpa. I ett såpdiskat glas som är glaset till vänster kan inte ens Falkens guldklara pilsneröl komma till sin rätt. Till höger ser ni hur ljuvligt ölet skummar och det serveras. En härlig, vitaminrik, närande svensk måltidsdryck. Falkens öl. När returflaskorna kommer till bryggeriet sorteras flaskorna med hjälp av en sorteringsmaskin. De ofärgade går till läskedryckstappningen och de färgade till öltappningen. Kapaciteten är hög, cirka 60 000 flaskor i timmen. Innan flaskorna kommer till tappningen tvättas de i en tvätt- och sköljmaskin. Därefter fortsätter flaskorna till tappning, kapsylpåsättning, etikettering för att sedan placeras i backar. Här har vi maskinen som fyller ölburkarna. När burken är fylld och locket påsatt passerar den en nivåkontroll som kontrollerar att burken är fylld till rätt nivå. Därefter förpackas och staplas ölburkarna i vårt färdiglager som har plats för burkar och flaskor till ett antal av 10 miljoner enheter.
Falken har även ett eget laboratorium som kontrollerar att produkterna håller högsta kvalitet och att de hygieniska kraven efterlevs. Falkens största marknad är i Väst- och Sydsverige, Östergötland och Stockholmsområdet. Våra depåer är strategiskt utplacerade för att vi snabbt ska kunna betjäna våra kunder med leveranser och säljaktiviteter.